Jag presenterar mig, Katarina Hallén. Jag är ordförande i Sveriges delförening, Örjan och, och plastik Anestesi. och Vi har varit med som en del i att ta fram de här svenska rekommendationerna för tracheostemi. Mm. Vad har vi gjort då? Jo, vi var tvungna att göra enhetliga, eh, övergripande riktlinjer eller rekommendationer. Det här är ju inte Socialstyrelsens text, så att då heter det rekommendationer och inte riktlinjer. Och Då måste vi komma överens om vad en svår intubation är. Det kan vi tycka är enkelt, men nu ska ju även andra discipliner tycka samma sak som vi. Och då gjorde vi en sammanställning, ett schema för det. och Vi har återigen använt oss av färgkoderna här, grönt, gult, rött. Och Likaså så har vi gjort en, ett schema för vilka patienter som kommer att bli mer svåra att göra tracheotomi på. Så att vi har en gemensam bas på oss när man pratar med kirurgerna. Det här låter enkelt, men det är inte så lätt att göra jobbet. Men när vi väl har gjort det så är alla nöjda och tycker att det är så här det ska vara. För vad vi gör är ju att vi försöker hitta innan man kommer till någon typ av track vilka patienter är svårare än de andra. Och därmed så ska man ha en övergripande diskussion om vem ska göra det, var ska det göras och hur ska det göras. Vi har ju ändå en tradition av perkutana trackar som vi säger att det gör vi ju i, stor, i stor utsträckning. Massa. Men när patienterna blir lite svårare av olika skäl, kirurgiskt eller kliniskt, då vill vi ha en kirurgisk track. Och då måste det ju vara en enhetlighet mellan disciplinerna, att vi tycker samma sak. Sen är det ju så att trackade patienter finns överallt. De finns ju på avdelningar, de finns på IVA, de finns på operation och de finns hemma. De här rekommendationerna omfattar egentligen bara den akuta vården, alltså på sjukhus, inte i hemmet. För där har vi ju track sedan lång tid med ett rätt bra stoma och liknande. Men det stora problemet med trackar, stopp i trackar, dislokationer av trackar, är i det korta perspektivet upp till 14 dagar ungefär efter att man har anlagt en track. Och Då ligger ju patienterna till stor del på avdelning också. Så att alla som är involverade i den här kedjan måste veta vad det handlar om. och Därför tog vi ju upp bland annat ett schema för hur ska man dekanilera. Det här schemat är tänkt för att alla ska kunna använda och vi ska även använda på IVA. Om man följer den vänstra delen, den är grön, och man får ja på varje svår fråga så kan man ju gå vidare och pröva nästa steg och så vidare. Och Till slut har man ju då dekanylerat patienten. Men är det så att vi får ett nej på någon av frågorna, ja, då ska man gå över till att analysera, vad är problemet och kanske backa. Då är det inte självklart att bara gå vidare och dekanulera och sen står vi där med en patient som inte orkar längre eller som av olika skäl vi inte får ner den där tracken igen. på. Och Varför är detta viktigt? Jo, därför att vi har sett i det material som vi har gått igenom. Den här gruppen har alltså gått igenom alla trakeostomirelaterade luftvägsbekymmer som har funnits rapporterade in till IVO eller LÖVS mellan 2006 och 2016. Och det var en stor del av det som var traktislokation och stopp i tracken på avdelning. Och Avdelning var ibland IVA men inte på operation. Och det har varit lite olika tider däremellan när det hände. Och en ytterligare punkt som var viktig det var att det var problem med trackarna innan vi kom till det slutliga problemet. Alltså det var, man kunde se en signal om att de här trackarna inte satt exakt som de skulle eller att de inte fungerade fullt ut som de skulle. Men när man inte vet så mycket om trackar så har ingen sagt att det var något bekymmer. Så det den här schemat är en hjälp för alla på en avdelning. Sköterskor som läkare och även för oss som anser oss kunna detta rätt bra. Men även för öronläkarna som kanske kan det ännu bättre. Sen är det så, som jag sa, vi får ju akut stopp i en Och Då är, har vi problem. Ofta är det den vägen vi har. Därför, de har ju fått en track för att de inte klarar av det på annat sätt. Och Då måste vi ju hantera det. Och Här har vi gjort en algoritm som jag tänker ta i delar. Det är tyvärr en hel del text i den. Men vi har försökt att strukturera det i rätt ordning. Och Än så länge så är det bara ett stopp. Och Då är det för det första att man larmar. Det gäller ju allting. Man larmar. Och sen att man tar ut Och där I texterna har vi påpekat väldigt tydligt att det ska finnas innerkanyler. Man ska inte välja traktyper som inte har innerkanyl. Och Har man valt en sån så måste det finnas väldigt tydligt varför man måste det. Så innerkanyl ska finnas och den ska kunna tas ut. Och Man ska kunna suga och försöka lösa upp om det är någon typ av mjuk materia som är i vägen. Alltså rensa. Men man kan ju gå in med flexibelt skåp. Och det säger man ibland att man inte har tillgång till. Men det kommer att komma engångsfiberskåp som är korta, och tunna och fina som är på marknaden till våren senast. Om man inte har andra. Så att billiga, enkla fiberskåp finns på marknaden och kommer att finnas ännu större urval senare. Så kan man titta. Se var ligger problemet Är det tracken som ligger fel eller något annat som stoppar upp? Och är det så att man inte hittar något, att alltså man ser inte hur man ska få loss det, då får vi ta ut trackern. Men då är det ju två scenarier. Det ena är om vi har en patient som andas. Ja, då har vi ju tid på oss, för vi har en andningsdrive och någon som försöker hjälpa oss. och Då kan vi jobba mer och tydligare med det här stormat och försöka få tillbaka det. Och Vi har även skrivit i dokumentet det tydligt vilka instrument och vilken utrustning som måste finnas på alla salar eller som när här patienter ligger och då ska finnas i närheten. Det ska vara utbildad personal om man har trackar och det är massa sånt som står där. Och jag vet att många av er har läst det här redan men om inte så får ni gärna läsa en gång till eller läsa det som vi har skrivit. Problemet kommer ju i den röda rutan här när patienten inte andas. Då har vi bråttom. Då är ju också frågan vad vi kan göra. Och det är fortfarande att vi försöker med stoma i första hand att komma in till. Men om det inte fungerar, ja, då får vi väl försöka intubera oralt. Vad har vi att förlora? Nu är det bara det att det kommer inte lyckas alla gånger. Det är ju därför patienten har en track. Eller det finns ingen gång uppåt. Det kan vara bortopererat eller förändrat av någon slag. Men det viktiga här är att om inte det heller fungerar, då börjar vi ventilera över stormat. Men inte förrän nu. Och Varför det? Därför att om vi ventilerar över stormat tidigt så är risken för ett subkutant emfysem så stort. Och Har vi väl fått ett ordentligt subkutant emfysem, då är det nästan omöjligt att hitta tillbaka ner till tracksåmat. Då har vi omöjliggjort det för den kirurgiska interventionen. Så att Det är sista steget. Och Tyvärr kommer detta att hända någon gång. Kanske inte regelbundet för någon person men någon av er kommer någon gång att råka ut för det här. Och Då är det bra att veta att jag följde en algoritm och vi kunde inte göra bättre än så här. För Det är ju det som kommer bli problemet när vi har misslyckats. Och som alltid alla andra kommer att ha åsikter om. Det är alltid lätt att prata med folk när de har facit i hand. Det är mycket svårare att stå där och göra rätt. Så, så här ser algoritmen ut. Den är inte så svår, men man måste ha läst igenom den innan. Man måste veta varför den är skriven som den är. Så naturligtvis, Det är ingen sån där jättelätt sak som man bara river ner från väggen och följer. Men man har inte trakeostomipatienter utan att man vet om det. Och slutsatserna kommer att vara att man bara ska göra tracheostomier på sjukhus som har kompetens att göra det. Men också ska man ha en kompetens att ta hand om de komplikationer som uppstår efter Så att Det kan diskuteras. Vi är väldigt skilda sjukhus i Sverige. Jag jobbar på en universitetssjukhus med alla möjliga forlinjer som finns dygnet runt. På ett annat sjukhus är narkosjouren den enda kanske, som finns där dygnet runt. Och Då är det ju narkosen som får lösa detta. Då ska man ha kompetens. och Vem ansvarar för det? Ja, det gör sjukvårdshuvudmannen. Det är inte vi som personer och det är knappast verksamhetschefen heller. –utan Det är den som äger sjukhuset som måste se till att kompetensen finns och att vi kan hantera det hela. Och de måste ju då också se till att det blir rätt fördelning mellan perkutan och kirurgiskt track. Det här är ju kanske man kan tycka är inte så noga men det här är ju ett dokument som öronkirurgerna också står bakom. Och De måste också kunna luta sig mot detta. Det är inte bara vårt dokument. Och det betyder att kompetensen ska vara säkrad annars ska man inte ha tacka dit. Och då kan man kanske inte överföra patienter med tracheostomi till vilket sjukhus som helst. Det är tänkt att detta ska vara ett hjälpmedel när man tänker och diskuterar vilka patienter vi ska ha var. Sen tar jag den här bilden också. För Jag sa ju att vi kan ju stå, bli inringda eller Ja, man ringer efter oss och vi springer in på någon sal och där har vi ett trackstopp eller någonting. Och Så vill man ha information om patienten. Och De kan väldigt väl alla sjukdomar, men de kan väldigt lite om tracken. Och Vi vill veta varför har patienten tracken? Varför fick den ursprungligen det? Är det bara för att den ska träna ur eller är det en operation bakom den? Um, vad är det för track och hur är det tänkt att använda? Då har vi gjort det här pappret som man kan och har vi patientsidan som underlättar för oss att veta hur vi ska göra. Och här ska det stå om det finns tillgång till att göra en oral intubation. För Det är väldigt bra att veta det. Det är väldigt få patienter men ändå. Det är också den uppgiften. Ja, vad är då sammanfattningen av detta? Det ena är ju identifiera vilka patienter som är riskpatienter. Det andra är att man måste ha en multidisciplinär kommunikation så att man inte bara gör någonting och sen får problem och sen ska någon annan lösa det. Öronkirurgerna kan ju tycka att vi handhar att tacka lite åt det hållet och samtidigt kan vi på fortid uppfatta precis samma sak. Så att det gäller oss båda som discipliner. Sen är det ju som sagt utbildningen är viktig. Även det här måste man träna, även det här måste man gå igenom, även det här måste man läsa igenom. Och Vi vet att det här är rätt så, jag vill inte säga vanligt, men det är inget ovanligt. Det är en stor del av de luftvägsbekymmer som vi har idag. Vi har minskat frekvensen av luftvägsbekymmer på operationsenheterna. Vi har inte minskat det på IVA-avdelningarna. Vi har sjukare patienter där, så det är frågan hur vi kan minska det. Men vi har inte minskat det. Och Där ligger många trakestomerade patienter. Och Det förekommer en hel del sånt här även på vanliga vårdavdelningar. Det här är en grupp som vi kan förbättra. Och Kan vi förbättra enkelt genom en algoritm och rekommendationer, då ska vi göra det. Ja. Sen är det så att de här rekommendationerna tycker vi ska ingå i, i, de, i målbeskrivningen både för ST-läkare inom ÖNH och anestesi. Därför att det är ju också en luftväg. En luftväg som man ska hantera. Och Det här är det jag skulle prata om. De nya rekommendationerna som kom förra året och som nu alla tycker ska fungera bra. Tack.